Hej och hallå allihopa, hjärtligt välkomna till Jürgens kanal. Vi ska titta på lite Rainbow Six Siege. Och jag tänkte prata lite grann idag om ett spel som komma skall, nämligen COD Modern Warfare. Och för en gångs skull så känner jag mig fett jäkla sugen på det spelet. Jag har sett massa videos på det och hört folk prata om det, och det känns som att de going back to the roots. Och de verkar ha dragit ner tempot lite. Och inga sådana här supermega hopp och wall climbing, jump och sådana där grejer. Inget framtidstema, utan vanlig hederlig modern warfare. Och ja, jag tror att det kommer bli ett riktigt schysst spel faktiskt. Jag kommer nog definitivt att skaffa det. Kanske inte superdirekt i början. Jag kanske kommer låta det gå ett par, någon vecka eller så åtminstone, så att man ser liksom vad som händer, vad folk tycker om spelet efter ett tag, så att man liksom inte går in i det där. Men i alla fall, det känns som att de i alla fall har uppdaterat, det känns som att de verkar ha fått en ny motor till det. Och den här nya motorn, ja, den gamla motorn, man såg ju att det var liksom problem som var redan från första typ Call of Duty Modern Warfare, som liksom hängde kvar till typ nästan de senaste Call of Duty-spelen, vilket jag personligen tyckte var, alltså det kändes inte så kul, så att jag tröttnade på det där till sist. Och men nu känner jag att när de har ny motor, ny grafik, lite större kartor, jag tror, och det känns som att det här spelet kan bli någonting att hänga i julgranen. Och det skulle vara fett coolt ifall det vart poppis, så att folk börjar spela det, som även de här gamla godingarna på YouTube börjar spela och kör lite commentaries och sånt där. Det hade varit helt awesome. Tänk er gamla Sylve eller Dilfen eller något, om de fick för sig att liksom, nej men nu har Call of Duty kommit tillbaka till sina rötter, så varför inte ta och chansa och köra lite commentary på tuben? Alltså ja. Jag tror att det skulle vara fett roligt faktiskt. Alltså bara liksom en liten comeback. Det hade väl varit spännande. Jag kommer nog definitivt köra lite commentaries och sånt på det ifall jag köper det. Och vad det verkar som och vad jag sett, så kommer jag nog köpa det. För det verkar skönt. Det verkar som att de liksom har, som sagt, kommit tillbaka till sitt gamla goda. Men jag menar, hur många gånger har man tänkt så om Call of Duty, och sen så har de skit i det blå skåpet ändå liksom. Så att, men jag hoppas att de den här gången kan göra det på ett bra sätt, så att vi liksom alla bara, yes, det här ska vi liksom köra, det verkar kul. Där hade jag lite tur där på Rainbow, som sagt. Men ja, nej, men så att det är väl det spelet som jag ser fram emot just nu då, kan jag tänka mig. Det kommer ju en beta på det, där måste man ju testa. Testar man betan på det och sen så märker man ju om man tycker att det är awesome, så kör man det. Tycker man inte att det är awesome, så kanske man skippar det, jag vet inte. I alla fall, så ett till spel som har släppts en sjukt stor uppdatering i dagarna, igår tror jag det var ju No Man's Sky. Och det spelet var ju sjukt extremt hypat när det skulle släppas, men släpptes typ om ens halvfärdigt. Det var liksom, det fick så mycket kritik och det var så dåligt om det, så att man liksom, ja, jag köpte ju aldrig spelet. Jag var lite sugen på det faktiskt ett tag, men sen när man fick höra om det så bara, nej. Men nu har de uppdaterat det, så, och de videoserna som jag har kollat utav folk som spelare och så, de säger att nu är i stort sett alla boxar inprickade på vad de lovade från början. Alltså vad de lovade att spelet skulle ha från början är i stort sett icheckade nu i version 2.0, och alltså Beyond-uppdateringen. Plus att VR släpps på det. Så det ska bli coolt att testa VR på det. Första indikationerna på VR verkar vara att det är lite buggigt. Som jag har hört, så om man drar ner kvaliteten på det lite grann så ska det flytta på mycket bättre. Och sen så är det ju precis deras första VR-uppdatering.
Ja, så det kommer nog bara bli bättre med tanke på att hur de har lyft sitt spel från att vara typ till woohoo. Så att det känns att jag har förhoppningar på det. Och sen så hade de en sjuk rea på det, 50%. Så jag tänkte, vad fan, jag slår till. Jag har ju fyllt år nyligen. Grattis till mig i efterskott, tack så mycket. Och där fick jag ett Steam-presentkort utav min kära vän DJ. Så, ja, vad gjorde jag? Jo, jag köpte No Man's Sky. Så får vi se då hur det funkar. Ska vi kanske testa det i helgen, tänkte jag. Kanske får se om vi kör någon livestream på det eller så. Vad vill ni se? Vill ni se lite livestream på No Man's Sky här på tuben? Eller vill ni se det i VR? Eller vill ni se vanliga? Jag vet inte. Jag tror jag kommer köra i VR kanske. Men, för det verkar, ja, nej, men det verkar ett ganska djupt spel som det ser ut just nu. Vilket är skoj. Ja, okej, jag hänger med. Vi får se om man blir lurad eller om man liksom, wow, det var bra det här. Hur är det med mig annars då? Jo, jag har börjat jobba igen. Jag har haft semester i 5 veckor. Vi var på räkryssning, jag och sambon. Mycket nice. Räkryssningen fick vi faktiskt av våra föräldrar när de slutade. Ja, alltså inför sommaravslutningen. Så vi gick på räkryssning och sen så har vi varit uppe i Orsa också och hälsat på min kära vän Mikael och gått på Björnparken, vilket var riktigt fint faktiskt. Vi fick se väldigt många djur faktiskt. Man tänker när man ska gå på sådana där, så tänker man så här, antingen så kommer man inte se någon eller så kommer det vara, ja, att man inte ser någon helt enkelt. Men vi såg faktiskt massa djur och det var riktigt kul. Vi såg björnar såklart. Vi såg järvar, vilket är mitt favoritdjur. Vi såg tigrar. Vi såg isbjörnar. Vargar såg vi lite grann. Och alltså, ja, nej, men det var riktigt nice. Det var riktigt nice. Så jag är faktiskt helt okej nöjd med min semester faktiskt. Vi har inte varit iväg så där supermycket. Jag vet en del planerar sin semester till 100% och sen bara liksom drar iväg och gör massa saker. Men jag känner liksom, är det verkligen semester? Får man verkligen en lugn, skön semester om man ränner runt i halva Sverige eller utomlands? Nej, jag vet inte. Så jag känner att jag tycker nästan bättre om att ta det lite lugnt och liksom kunna bara varva ner, kunna sitta och spela sina spel, sitta och bara ta det lugnt, mysa och ja, alltså semester, man ska semestra på semestern, man ska ta det lugnt, känner jag. Det kan ju självklart vara kul att åka utomlands och hitta på saker också kanske, men jag vet, jag är inte missnöjd med den här semestern. Det var lite tråkigt väder i början, men ja, det blev bra. Vad har ni gjort i sommar? Ta och skriv ner i kommentarerna så ses vi i nästa video. Kanske så att vi kör lite stream. Hej!